What's up? Thank you. Thank you. Situationen är den att vi har bara 10 minuter kvar. Så nu kör vi! Så vi måste bara köra hårt. Vi bara kör antilop! Vi ses inte efter festen på Park Lane på Kungsports Avenue. Vi ses!
som fan Göteborg. Och tack, ni som älskar 90-tal, vilken dag vi har haft. Mår ni bra? David. Vi älskar er Göteborg. Tusen tack, ni är underbara.